hoppar nog till lite förskräckt. Och vi har antagligen de flesta ställt sig inför det här dilemmat. Men kan jag vara kompis med min chef på Facebook? Är det bra? Jag heter Sofia Jakobsson och jag är sociala mediestrateg på Follow Me. Om någon kommer och sträcker ut handen, kan du vara kompis med mig? Men inte ska man då ställa sig, nej, vill jag inte. Ja, att dela upp sig i en privat och en professionell roll tycker jag i sig är väldigt svårt. Jag menar, vi stänger ju inte av våra yrkesmässiga intressen bara för att det är efter kontorstid. Där tycker jag egentligen att man får tänka igenom vad man vill använda sociala medier till, både som privatperson och i sin yrkesroll då. Vad vill jag att jag ska utstråla på nätet? Men om ni möter mig på nätet, då är det ni som ser och dömer. Och jag kanske aldrig får en chans att säga, men det där kortet, det var ju bara ett skämt. Jag bara fjantar mig ju. Och därför så är det bra att ha tänkt igenom vad man vill utstråla. Därför tycker jag att gå in på er profil eller på era kompisars profiler och titta, om jag inte kände den här personen, vad hade jag tänkt då? Det är många företag som är rädda för det här med att få dålig kritik och att det ska ligga öppet. Och jag tycker att de flesta, de behöver inte oroa sig. För det krävs ganska mycket för att man ska gå in och ha ett sånt engagemang. Man ska egentligen vara tacksam för alla kommentarer man kan få. Utan här måste vi ha mål. Om det är kvantiteten som räknas, ja men sätt upp då. Vi ska ha 1000 personer som följer oss på Twitter inom ett halvår. Vi vill ha så här många konversationer. Vi vill att de här konversationerna ska innehålla länkar till vår webbshop. Och i webbshoppen ska X% leda till ett köp. Det går att göra precis lika bra målsättningar och uträkningar via sociala medier. Men man kanske måste tänka lite nytt.